ingen betydelse. Ska du dricka kaffe? Men jag tror att jag går och bara tar kort. Ja? Detta ryker ju så för trevligt. Det tror jag, ja. Oj. Tack för hjälpen. Ja, varsågod. Vill du dricka kaffe nu? Ja. Vi är snart genom höla. Det är kanske lika bra. Ja, det är jag. Men nu är jag nere. Nu är jag nere, ja. Men han får inte upp det där, vet du. Det är han av en kärv. Jag får lite mer bensin för säkerhets skull också. Har du slått vatten i dag? Ja, förut, ja. Ska du göra? Jo, visst. Det är bra. Ja, du drar sig då. Ja, jag har faktiskt. Jag tänker... Nu tar det jämtligen igen. Det är bra att föda. Här har du gasen då? Ja, det är här, men den vågar inte röra för den har varit så besvärlig. Ja. Jag tror att jag skulle stoppa gasen här, det går inte. Ja, jag var helt kär i ryggen. Jo, det är besvärligt. Det är att det gäller ju det att den inte tar räcker för hårt. Nej. Men det ska räcka. Det fattar stoppat. Det kan de väl se nästan så gå av. Ja. Jävlar. Eller ska jag ta mer? Nej. Det ska vi inte behöva. Men du behöver inte ha någon djupare. Nej. Jag kan alltid, jag tänkte att jag skulle såga och lägga på, där är plant under här, vet du. Jag brukar inte få dem i backen här. Så går de så pass, vet du. Så får jag en enda platt in till. Så här ligger han nu, vet du. Det är bättre. Den ska du ha i botten, den? Nej, det behöver inte alls. Nej. Det är, jag måste säga att det här kommer in till berget där sen. Om man såg en så pass där. Det ska, räcka, va? Ja, det gör om du vill. Ja visst, det ser ju finare ut. Ja, har den en betydelse? Ja, det... Ska vi resa med en och sånt i helgen? Ja, ja visst. Ja? Ja, ja, men. Då kommer katten och titta då. Ja. Det blir bra där, vet du. Du ja. Kapp på dig då lite grann. Jag tar med när jag lämnar in nu till... Okej. Ja, det är flaggor. Den får ju flaggor. Ja, den glömmer ord.
fick du för massa? Svavel. Svavel, det osar den. Nej, jag hade lite grann i idag också. Vi ska resa flaggstångar, Bill och jag idag. Det blir fint då. Vilka tid på kväll du ska ha varit nere? 9. Egentligen. Eller före sola. Före solen nere. Men det är inte så noga längre. Nej. Förut var det böter på då. Nu är flaggan hissat. Vi ska in och trycka 11 kaffe.